Vypri questa appartamenta. No, mi dà le piglia. Urme. No, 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 no. Socialdepartementet. Ja, jag heter Miriam. Hör du mig? Ja, ja, ja. Jag kan inte prata så högt. Jag sitter nämligen fastlåst I mitt rum. Jag följer med mina föräldrar till deras hemland över jullovet. Jag kommer in därifrån och jag är fast. Ni måste hjälpa mig. Men ja, du är alltså utomlands. Men du vet, då är det utrikesdepartementet du ska vända dig till. Jag är ledsen, men jag smsar telefonnumret så hoppas jag att du får hjälp där. Utrikesdepartementet, Monica. Ja, vad säger du? Ja, jag har hört din historia här nu, men alltså du måste ta dig till närmaste stad. Du måste ta dig till närmaste stad och där kan det ordna så att det kan finnas ett pass för dig. Jag kan ju inte ta mig ut därifrån, förstår du? Ja, jag tror att jag kopplar över dig till Karin. Karin, utrikesdepartementet. Jag kan ju inte ta mig härifrån. Ja, du förstår, den här frågan kan jag ingenting om. Jag tror att jag får tipsa, jag får koppla över dig till Marie. Ja, Marie, utrikesdepartementet. Jag vill göra åt min historia, vet du, vad ska jag göra? Ja, du. Alltså, UD kan ju bli hjälplig när det gäller kontakt med ambassaden. Men jag tänker att huvudansvaret, det måste ju vara socialtjänsten. Socialtjänsten. Ja, jag heter Miriam och nu har jag berättat hela historien för dig. Vad säger du? Vad ska jag göra? Ja, men jag har hört det. Visst, alltså jag kan inte förstå att utrikesdepartementet hänvisar till oss. Det är ju deras ansvar att få hem svenska medborgare som sitter fast utomlands. Jag kan inte ta sig ut därifrån. De tycker att jag ska kontakta polisen. Vad ska jag göra? Ja, och du säger att han våldtar dig. Ja, då är det kvinnofridskränkning. Och då är det åklagaren som fattar beslut om vilka insatser som ska tas. Åklagaren. Jag har blivit kopplad till många samtal. Ja. Men vet vi får inte utöva någon myndighetsutövning i det landet. Och jag menar, tänker du att det är rättsväsendets uppgift att ansvara för att du kommer hem? Jag måste hem härifrån. Vem ska jag prata med som kan hjälpa mig? Den norska ambassaden, Ingrid, integreringsrådgivare. Ja, men du, jag måste pröva och ta reda på vilka ledtrådar jag kan dra i. Och jag ska ta kontakt, jag förstår det är jättesvårt att ta kontakt med lokala kvinnoorganisationer vi brukar samarbeta med. Ta det med ro. Ja. Svenska ambassaden. Nej, men alltså, vi arbetar inte i den regionen. Det är för farligt. Men du,
Ska du inte vända dig till den här? Känner du till den här föreningen? Glöm inte Pela och Fadime. Alltså, vänd dig till dem så kanske du får hjälp.